skid-VM sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten, Unibet, spel i mobil och online, Maten.se, en matbutik på nätet, Reseguiden.se, jämför resor på nätet, och Smarta, jämför lån, el och försäkringar. Sverige, Stina Nilsson och Maja Dahlqvist. Är det dags nu för den tredje guldmedaljen i sprintstafett i historien för Sverige, månne? Finland med Anne Kyllönen, reserv för Kerttu Niskanen och Krista Permekoski ska försöka matcha. Tyskland, Victoria Karl och Sandra Ringwald, två åkare i väldigt bra form. Hur långt ska de räcka idag? USA, Sadie Bjornsen och Jessica Diggins. USA har också vunnit sprintstafett två gånger sen det kom med på programmet 2005. Ryssland, Nepriajeva och Belorukova, två ganska unga åkare, den nya ryska generationen. En stark, stark utmanare. Schweiz, Van der Graaf och Fendrich, 16:e respektive 7:e individuellt i sprinten. Ett riktigt bra lag. Slovenien med rutinerade Katja Visnar och Anna Maria Lampic tog sig också vidare till den här finalen. Vilket också lite mer överraskande Vitryssland gjorde med Kirillova och Seronosova. Och Polen gjorde det med Kowalczyk och junioren Monika Skinder. Snacka om kontraster. Rutinerade Kowalczyk och junioren Monika Skinder. Och nu är det dags. VM-final. 11 gånger har den här distansen funnits i mästerskap. 7 gånger har Sverige vunnit medalj. 2 gånger guld. OS 2006, VM 2011. Ska de alltså åka nu i respektive lag. Stina kommer iväg bra. Och ni hörde i intervjun med Maja Dahlqvist att taktiken kan vara att Stina ska gå hårt på mer än en av sina sträckor den här gången. Jag tror att hon kommer att pröva faktiskt på varje om hon känner att hon har bra läge för det. Har i rygg nu Ingvild Flugstad Östberg för Norge. De regerande världsmästarna. Van der Graaf snabbt iväg också. Ja, nummer 12 för Schweiz. Kowalczyk har en bra bit fram om hon ska göra så som hon gjorde på sina sträckor i semifinalen, körde hårt i backen. Istället Victoria Karl som ligger långt fram, sida vid sida med ryska Nepriajeva. Då kommer det här långa glidpaketet. Ja, det ska bli oerhört spännande. USA, ni ser den nummer 10, långt ner. Stina tar vrinden, bryter den längst fram. Hon har Östberg i rygg. Östberg kryper ihop tätt. Kommer med högre fart. Viker väl snart ut. Där gör hon det. Sverige, Norge, Schweiz, Tyskland, Ryssland. USA och Finland betydligt längre bak. Det är Norge först upp i backen. Och känslan är att det har varit frisk körning redan på startsträckan här. Ja, när Stina bestämde sig då har det gått fort. Det är en lång kurva nu, om hon inte rundar, och det gör hon inte. Det är en lång kurva för Stina. Hon går in bakom Östberg. Nepriajeva har kommit bra fram också, upp till tredje platsen.
Men det är mot växlingen där Maja Dahlqvist står och väntar. Det har blivit plusgrader i luften. Det är plus 2 nu. Snön är lite varmare. Kanske går något tyngre nu i snön. De tre främsta favoriterna, 1, 2, 3 in till växlingen. Finland bara 10. USA 6. Falla får gå ut i rygg på Maja. Det tror jag att hon tycker väldigt mycket om. Det är en bra resa för henne. Och då är frågan hur Maja Dahlqvist ska hantera den här sträckan. Om hon ska mera spara lite krut. Vi såg ju de här två köra tillsammans i Dresden. Då var det en fristil och på en ännu lättare bana. Men då var det ju uppenbart så att det var Stina som hade till uppgift att gå hårt och försöka dra ut fältet. Visst, och Maja skulle avvakta, låta falla runda och gå jobbigare för att ta sig fram. Och nu är det helt klart en lugnare körning. Hela finalfältet är hoptryckt. Finland med Permekoski fortfarande sist. Det är Slovenien och Tyskland som ligger långt fram. Före Ryssland nu. Polen är också före Ryssland i det här läget. Maja tog rejäl sats, tog några stavtag där. Men den där suget som blir nu kommer att göra att Norge och kanske ytterligare några lag kommer att glida kapp henne. Det är Falla och det är Lampic för Slovenien som är de som ligger närmast. Och Ringvald för Tyskland och så kliver de ut och så glider de förbi. Ryssland är på 5:e plats. Med slipstream så kan Falla glida förbi Dahlqvist. Spännande att se det motsatta. Om Falla är först och Dahlqvist kommer efter, hur mycket det skiljer då? Då tror jag att Maja kan glida förbi Falla. Stressa lite här Maja, upp i ledning igen. Ja. Kan vara lite iskallare där. Slovenien, Tyskland, så är det väl USA som är nu är uppe som 5:a. Ryssland bara 7:a tyckte jag mig se in mot växlingen här. Mm. Belorukova tappat på den här sträckan. Stina kör på bra direkt ut från växling. Inga missöden i växlingen. Och här kan de ju passa på här lite grann. Ryssland har en bit fram. Får jobba en del om de ska komma upp i riktig närkontakt. Har en längre väg att gå. USA 5:a. Och det är nästan så att det blir en liten lucka nu mellan Slovenien och Victoria Karl för Tyskland. Här har Sverige och Norge nu ett bra läge mot utmanare Ryssland och USA. Ja, de har verkligen det. Men det är svenskarna som gör jobbet. Norskarna går i rygg på Sverige och kan nyttja. Nu får det gå i Säsberg förbi. Bra. Nu är det tvärtom. Perfekt. Nu är det Östberg. Skickligt av Stina. Som är före Nilsson nere i utförskörningen. Så tog hon bara ett stavtag där Stina. Har du räknat nog med att hon ska glida kapp? Annars borde hon tagit fler om hon var osäker på glidet. Fortfarande några meter bakom. Och fortfarande går inte det där suget. USA och Ryssland 5:a och 6:a. USA avancerar. Nej, Stina glider inte upp där. Nej, skulle tagit något stavtag till. Det är Slovenien istället som kliver ut för att inte glida på Sverige. Mm, intressant iakttagelse. USA glider in i matchen igen. Sadie Björnsen gled fram ganska långt och Ryssland är ganska nära igen nu. Det tajtade till sig efter utförskörningen. Det är Norge, det är Sverige, det är Slovenien, det är Tyskland, det är USA och Ryssland. 6 lag. Efter strax 3 körda sträckor.
Östberg ska växla över till Falla för andra gången. Och Stina Nilsson till Maja Dahlqvist. Mm. Gå i rygg på Falla nu. Blir det inte så? Nej. Tvärtom. Istället Slovenien som är framme där och hackar och så... Neprijajev har fört upp Ryssland in i matchen igen också. Jämnast ut igen. Diggins och Neprijajev är med igen. Eller Belorukova ska jag säga. Det är fjärde sträckan av sex. Och det är så galet spännande det här. Belorukova avancerar nu för upp Ryssland. Hela vägen fram, gärna det. Maja Dahlqvist närmast. Ja, baket. Vi ser hur många stavtag hon har tagit då, om det är... så att hon kan komma in i suget bakom ryskan. Slovenien är ju riktigt, riktigt tufft med i den här finalen så här långt. Mm, de slutar bra skidor och de är åker aggressivt också. Ryssland tappar. De stakar och stakar och stakar där för att kunna matcha dem. Norge glider upp nästan i rygg på, eller i rygg på Sverige ska vi säga. Hon får nästan hålla jämn där lite. Falla för att inte glida på henne. Och så in i backen. Och slovenskan som är Lampic gör ju det här väldigt, väldigt bra. Och där står Stina och väntar. För sin sista urladdning. Ja, det här är ruggigt, ruggigt spännande och jämnt nu. Norge, Ryssland, Sverige i tur och ordning. Mm. Lite stressad i åkningen idag igen Maja Dahlqvist som var i kvarten i individuella sprinten. Då var det fristil, nu är det klassiskt. Falla gör som vanligt allting rätt för Norge. In mot växling så är det fyra lag som är lite före de andra. Tyskland, Finland och USA en bit bakom. När nu Östberg kör för sista gången, när Stina Nilsson kör sitt sista och Neprijajeva det sista för Ryssland och för Slovenien. Katja Wissner, orkar hon den här vändan också? Den explosiva sprinten Wissner. Ja, det är ju en tätare och jämnare final än vi har sett nästan någon gång i ett mästerskap. Ja, det är ju det och det är en lättare bana. Vilket gör det svårare att gå ifrån. Neprijajeva stöter. Håll andra platsen där. Svarar mot, bra. Kliver in före. Har rygg nu. Men svårt att skapa några ordentliga försprång. Det kommer att bli flera lag tätt ut på sista sträckan. Så kliver Stina Nilsson ut. De tre favoriterna ligger tätt in mot sista backen. Och Slovenien är hack i hög. Och Neprijajeva höll på att ramla, men de klarar det bra. Nu blir det rusning. Tre lag in i sista backen. Strax måste de gå över i diagonalen. Neprijajeva gör det redan nu. Stina Nilsson och Ingvild Flugstad Östberg. Och här är det en sån stenhård fight. Och det är Neprijajeva som är starkast. Sverige kommer att runda som trea. Bakom Ryssland och Norge. Inför den sista sträckan och Slovenien är med också. Wissner har tappat någon meter men inte mer. Och Lampic
kommer med att vara med i fighten ut på sista sträckan. USA däremot för långt bak. Nu måste hon vara kall, Maja Dahlqvist. Inte stressa bort krafterna. Gör sakerna rätt när de ska göras. Vad ska hon göra nu? Jag tycker att hon ska ta rygg. Lita på sin spurt nu. Här åker man inte från de andra. Ska det bli Ryssland eller ska det bli Sverige? Upp i den första backen. Det spelar mindre roll, men efter svängen där ner in i stadion ska hon vara tvåa. Belorukova för Ryssland. Och så Majken Kaspersen Falla som kommer i eget spår. Som verkar hungrig, som gör saker så här långt väldigt rätt. Hon verkar vilja gå fram här, Falla. Det har varit bra glid på de norska skidorna. De har inte tappat mycket när de har varit. Ja, men det där blir bra. Det där blir perfekt. Det blir Falla före Maja Dahlqvist och Slovenien i tre. Lampic kommer in i spåret framför Belorukova. Hoppas hon tajmade stakningen nu så att det sitter perfekt. Att hon kan slipsvima sig förbi Falla. Kanske blir lite tidigt. Vill du att hon ska vara före Falla upp i den sista kurvan? Ja, i varje fall kunna välja. Slovenien kommer här också. Ryssland är en bit efter. Anna-Maria Lampic kommer upp jämsides med Sverige och Norge. Det är 5-7 meter ner till Ryssland. Men Slovenien är en sensation. Sverige är tvåa eller trea. Dahlqvist har ryggen på Falla upp i den sista backen. Här måste Lampic gå en längre väg därför att det är en högerböj den här gången när de ska in på upploppet. Släpp inte in Lampic. Belorukova kämpar där bakom men kommer att vända som fyra. Släpp inte in Lampic. Bra! Hon gör det inte. Hon har ett bra läge här nu som tvåa. Perfekt Dahlqvist. Läge! Falla först in! Lampic för Slovenien i trea. Nu ska det avgöras. Och hon ligger sida vid sida med Falla. Dahlqvist eller Falla. Sverige eller Norge. Lampic kommer. Lampic kommer väldigt starkt. Men det var Dahlqvist som leder Sverige. Hela vägen. Men det är fortfarande några meter kvar. Men Dahlqvist kommer och grejer det. Yes! Hon är så stark och det blir VM-guld. Oj, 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 vad snyggt. I ett sånt utsatt läge. Första gången hon i ett mästerskap. Första gången hon åker Sveriges sprintstafett. Så gör hon det så snyggt. Underbart! Och Slovenien vinner silver och Norge brons. Ja, det där var så iskallt av Maja Dahlqvist. Har sett lite stressad ut under några av delsträckorna innan. Men när det blir dags för den sista, viktigaste sträckan, då gör hon hela vägen rätt. Och vilken spurt hon har. Och att hon klarade att hålla slovenskan utanför sig och komma in bakom Falla och går ju sen inte i ett spår utan går där det inte är något spår på upploppet. Ja, men det var superviktigt. Positionskriget med Lampic uppe i sista kurvan där, det kan mycket väl avgjort. Jag tror att Maja hade haft en bra chans också att gå från tredje för så stark i hon, men från andra plats, det var ju helt perfekt. Och hon var precis så stark i spurten som vi hoppades att hon skulle vara. Ja, och jag har varit tokirriterad sen individuella sprinten. Och jag bara, har inte hon varit då? Och nu får hon samma läge igen. Falla före sig och visar att då är det ingen snack. Ja, detta skid-VM som var på väg att bli ett skit-VM. Nu har det vänt, va? Ja, det kändes inför den här dagen med de här tjejerna och vi har många som hade kunnat varit med i ett sånt här segrande lag. Det är så fantastiskt kul att de också får lyckas när det gäller som mest. Liksom Slovenien, vi varnar för dem innan att de är duktiga, men Lampic var insatt på sista sträckan. Den var ju bra hela vägen, men sista var ju klockrent. Att Slovenien var bra, ja, men att de var så bra, nej, det trodde inte jag. Nej, det var väldigt, väldigt bra gjort. Det är en lättare bana som gör att Wissner orkar, men fantastiskt bra gjort. Ja.
så står de där som världsmästare då. 2006 i OS i Turin, då var det Anna Dahlberg och Lina Andersson som körde hem guldet. Och en halvtimme senare gjorde de svenska herrarna det, jag bara säger det. Och 2011 i Oslo, då var det Ida Ingemarsdotter och Charlotte Kalla. Och nu 2019 här i CFN så är det Stina Nilsson och Maja Dahlqvist som gör det i historiens tajtaste, tätaste, mest rafflande mästerskapsfinal. Ja, det var väldigt tufft i fjol i medaljfajten i OS också, men här var det ju fyra lag som gjorde upp dem om det ända in i det sista. Ja, det var verkligen det, och flera som kunde utmanat också. Det var otroligt rafflande. Två Dahlkullor som gör det där. Så snyggt, så snyggt. Och Stina Nilsson, man kan ju inte... Jag tyckte att hennes åkning idag, den är ju helt fantastisk, men det är klart att det märks att hon har varit skadad en månad. Men med den krigarskallen, hon är ju där ändå och gör det som krävs. Det är... Ja, hennes resa är ju någonting utöver det allra mesta man kan vara med om. Hon är en fantastisk idrottskvinna som klarar av det som man inte tror går att göra. Och en riktig medaljsamlare har hon ju redan hunnit bli, Stina. Bara i sprintstafett så var det ju här hennes fjärde stora mästerskapsmedalj, men den första av guld. Mm. Och Maja Dahlqvist som har kämpat många år så där i gränsen på landslaget, har gjort en sån fantastisk som hela den här säsongen och är ju i ett guldläge i individuella sprinten. Blir ju toksur, men blir laddar ihop, knyter ihop påsen och laddar ur det hon har och visar världen att på upploppet just nu då regerar Maja Dahlqvist. Ja, vi gläds och det är så mycket känslor över ett svenskt sprintstafettguld och så mycket dramatik innan det var klart. Vilken omgång det där var. Ja, verkligen. Det blev mycket mer rafflande än jag trodde det skulle bli, så att extra skönt att det blir svenskt guld i sånt spännande utgångsläge. Stina Nilsson tar alltså sin 11:e mästerskapsmedalj. Det är hennes första VM-guld efter 5 silver. Och nu så har hon med sig Maja Dahlqvist som efter den där vurpan och 6:e platsen i den individuella sprinten nu får vara den som avgör och kör hem guldet. Ja, verkligen. Och på det sättet hon gör, så extremt cool hon är. Hon är så lugn men så tuff i den här sista kurvan där det gick åt skogen för några dagar sedan. Vi måste titta på det avgörandet igen. Kampen står mellan Sverige, Norge, överraskningen Slovenien med Lampic. Ryssland är en bit bakom. Falla är den som glider fram och skaffar sig ledarposition. Och det blir väldigt viktigt det som händer här, Mattias. Ja, verkligen. Hon kommer in där och får ryggen på Falla och inte släpper den någonting. Så det finns ingen plats för Lampic att kliva in där borta i kurvan sen. Så hon ligger så tätt hon kan där. Det var helt avgörande. Maja Dahlqvist hack i häl på Majken Kaspersen Falla. Lampic finns där utanför. Hon vill vrida in, byta spår för att försöka ta sig in framför någon av de där två i kampen om guldet. När de kommer upp till den sista kurvan, när de ska svänga in inför utförkörningen mot stadion. Men där är det stängt. Där är det Falla. Där är det Dahlqvist. Och här börjar man känna att Dahlqvist, hon har sin vassaste bit kvar nu. Absolut. Och när man kommer in i det här slipstreamen, här har hon alla möjligheter att göra rätt saker, vilket hon gör. Och så får hon ju briljera i sin starkaste del här då, spurtstakning. Och Falla är hon på väg att slå den, men Lampic kommer tillbaka och det blev så spännande. Ja, det här, jag skakar fortfarande. Jag har adrenalin på slag nog väldigt. Det här var så skönt. Och vilken överraskning med Slovenien. Och Maja får gå utanför spåret där, så det blir lite svårare för henne också att verkligen fokusera på att skidan ska gå rakt. Hon går ju alltså inte i spåret utan går på insidan där, så gör spurten lite svårare, men hon visar ju vilken otrolig snabbhet hon har. Ja, vilken omgång det blev, avgörandet mellan Falla och Dahlqvist och Lampic på den sista sträckan i en stafett där Stina Nilsson ju självklart var med och bidrog hela vägen fram också. Vilken vinnarduo? Ja, verkligen. Nej. Även om jag kanske trodde och hoppas på att Stina skulle vara ännu vassa och kunna köra sönder det här idag, så är det ju briljant vilken insats. Och vi vet ju det, att vi skulle ha haft ett lag till med två andra svenskar som har varit lika bra. Så att svensk damsprintskidåkning är ju världsdominerande just nu.
Glädje också hos slovenskorna med Lampic och Visnar, men framförallt hos Sverige. Åh, kolla den där bilden! Häromdagen låg hon ner i tårar efter sjätteplatsen och vurpan. Nu får de ge varandra en stor guldkram. Och vi konstaterar att Norge är besegrat den här dagen. Och Stina Nilsson i väntan på att guldet skulle bli klart. Så här såg det ut när Stina följde slutet. Och vi lyssnar till svenskorna samtidigt som vi följer de här härliga bilderna. Ja, men berätta. Maja, vi börjar med dig. Berätta om avslutningen på det här loppet. Jag tyckte väldigt bra att jag var två uppe i kurvan där. Och sen tänkte jag att Majken skulle ta tredje spåret, liksom få täcka ytten och innen och allting så här. Men så tog hon första och märkte att jag kom på innen, så jag hamnade utan spår där. Så jag blev lite nervig, men det verkar ju vara bättre. Så det blir bra. Stina, hur var det för dig att se sista sträckan från sidan? Nej, det var så spännande. Det var så sjukt spännande. Men det var, jag vet att Maja är grymt stark på det upploppet och jag visste att hon skulle kriga hela vägen i mål. Så att det var sjukt spännande och väldigt kul att hon tog det. Vad är det som gör att Maja är så bra avslutare? Jag tror hon är taktisk, är hon. Och sen så, som hon löser ju problemet snabbt. Nu såg hon att det fanns så spår. En otaktiker kanske hade gett upp där och känt att nej, men nu är det kört. Men hon löser det och det är så coolt att se. Och Maja, den här kurvan som var så olycklig i sprinten i torsdags, den funkade ju bra idag. Ja, det var skönt att man kom igenom den utan att ramla en gång, så det funkar väldigt bra idag. När vi träffades efter sprinten i torsdags så stod ni här båda två och grät av olika anledningar. Stolthet och besvikelse. Hur mår ni nu? Jag mår mycket bättre nu, så det är väldigt kul. Jag känner mig också stolt nu, så jag känner mig lika bra. Så vi måste släppa iväg till prisutdelningen, men vi hoppas att vi kan prata lite mer sen. Grattis! Tack! Tusen tack! Ja, vi kommer vilja glädjas åt det här guldet en lång tid, och det förstår att det är starka känslor hos dem där efter att ha nått den här framgången. Det är Maja Dahlqvists första mästerskapsmedalj och det blir ett guld direkt. Det är Sveriges andra i sprintstafett sammanhang. Det första kom ju 2011, då var det Charlotte Kalla och Ida Ingmarsdotter. Nu heter guldtjejerna Stina Nilsson och Maja Dahlqvist. Och det där kanske bara är början på en riktigt bra svensk dag, för det återstår en herrfinal. Ja, men det gör ju det, och det såg ju bra ut onekligen i deras semifinal. Vi ska ut i spåret och lyssna på herrtränaren Johan Olsson inför herrfinalen och om det som hände i damfinalen såklart. Ja! Gott! Johan! Nej, vad säger du? Är du skåkis? Nej, vad ska jag säga? Man är mer nervös. Eller man själv åker. Jag har druckit för mycket kaffe. Ja, men det kändes ju bra. Alltså, den manövern hon gör här, Maja, när hon går in mot stadion, ser man att ja, men det ser bra ut. Jag tror Maja har en rätt bra spurt. Men det var tajt i sista kurvan. Det var lite scary där. Ja, men det var det. Nu är det herrarnas tur. Vad har ni sagt till dem? Vad är planen nu? Ja, men herrarnas bana är ju enormt annorlunda än vad tjejerna så här. Den går ju upp för den här backen och sen är det en helt annan ingång in mot stadion där man kommer in med mycket fart. De kommer in i 60 km i timmen in på stadion, och där det blir liksom en annan sak. Så där har vi ju en tydlig strategi inför slutet. Ja, vi lägger guldkänslorna åt sidan en liten stund. Vi kommer att fortsätta glädjas åt det där om ett tag. Och blomsterceremonin med hyllningen av de svenska tjejerna, den kommer inte förrän efter herrfinalen, så ni missar ingenting. Den kommer ni att få ta del av givetvis. Och medaljceremoni ikväll då, som ni kan följa 18.30 i SVT Play med svenskor högst upp på prispallen. Frågan är, var hamnar de svenska killarna då? Det är Oskar Svensson och Kalle Halvarsson som för svensk del ska jaga medalj mot några av de tunga nationerna som ni såg framförallt på den första sidan utav den här startlistan. Italien, Finland, Frankrike, Norge, Ryssland. Det är många nationer som ska tampas. Bara tre medaljer finns att tillgå. Vilka är favoriterna? Ja, Norge och Ryssland ska plocka ut två. Sen så är det öppet där bakom. Men Norge och Ryssland tror jag sticker ut
Sen såklart mot Italien och Finland, och, men Sverige är minst lika bra där. Så att, med lite flyt kan vi plocka en medalj, men det ska klaffa mycket då. Ja, vad är det som ska klaffa, Johanna, för att Sverige ska nå medalj även här? Dels så ska man åka taktiskt smart såklart, och, men också vara med när tåget går. Kalle var inne på det där att när han åkte sin sista sträcka att han låg lite bakom när de drog igång, och då sa han det kan jag inte göra då och hamna i trubbel. Jag tror Oskars sista sträcka kommer bli nyckeln, för då kommer det gå riktigt, riktigt fort, och han hade en tuff 3 mil igår, så femte sträckan tror jag blir helt avgörande om Sverige tar medalj idag eller inte. Oskar Svensson sent in i det här laget, han väcktes i morse med beskedet att Viktor Thorn är sjuk. Du får köra sprintstafett, Oskar, den här dagen, och det gör han då tillsammans med Kalle Alvarsson mot bland annat Ryssland som är här för att försvara guldet. Retevich och Bolsjunov kör för Ryssland i den här finalen som alldeles strax ska ta sin början. Ja, så är det. Österrike har tagit en plats i den här finalen, vilket ju är kul för den stora hemmapubliken. Precis som de tidigare tävlingsdagarna, riktigt mycket folk här. Italien med Fabiani och Pellegrino, en stark medaljkandidat. Finland med Niskanen och Hakkola, det är också en mycket stark uppställning. Niskanen 4 igår i skiathlonen. Hakkola både snabb och uthållig. Frankrike har däremot 2 renodlade, vassa, snabba sprintåkare i Rov och Chanava. Slovenien skrällde på damsidan. Kan Simic och Lampic göra det på herrsidan? De har ju inte samma individuella meriter som damerna har. Kanada överraskade med att överhuvudtaget ta sig till den här finalen med uppställningen Palmer, Charette och Valias. Får säkert tufft att blanda sig i någon tät strid här, där ju Norge har Iversen och Kläbo. Och där Ryssland har Retevich och Bolsjunov. Och där Sverige då, om Sverige var favoriter, knappa favoriter till guld på damsidan, så är de en outsider i medaljstriden här, herrarna. Bättre startposition nu än i semifinalen. Oskar kommer iväg bra. Iversen är den som är snabbast iväg. Jag håller med diskussionen i studion innan att nyckeln kommer att bli att Oskar orkar 3 gånger i det här motståndet med det han hade igår i benen. Och att de åker taktiskt smart, att Kalle får rena lopp så att han kan använda krafterna när de behövs som mest när det ska avgöras. Damfinalen blev ju rekordartat tät och jämn, och mycket talar väl för att herrfinalen också kommer att bli det, att det väldigt länge kommer att vara många lag inblandade, och att när det drar ihop sig på slutet, många som kommer att verkligen göra allt för att ha bra positioner. Ja, men så är det ju. Skillnaden är, som Johan var inne på, den här långa backen som de är på väg upp i nu. Och är det så att till exempel Niskanen har pigga ben idag, då tror jag att han kommer grilla de andra rejält här på andra och tredje varvet, så att det kanske spricker upp då. Nu på det första så går han relativt lugnt med Iversen vid sin sida. Där bakom Italien med Francesco De Fabiani. USA bakom Sverige. USA med Simeon Hamilton här. Lugnt och fint på första rundan. Bra. Hittills perfekt. Och på den individuella sprinten så tajmade ju Oskar Svensson fall för Slovenien, är det väl? Ja. Ja, det är extremt isigt i den där kurvan.
Jo, det jag var på väg att säga var att i den individuella sprinten så tajmade ju Oscar perfekt hur mycket fart han skulle ha för att kunna utnyttja slipstreamen på bästa sätt. Ja, han var fullständigt genialisk då. Nu kommer Frankrike mellan spåren förbi honom. Mm, den får inte showstöra när han löper, då kommer han få en varning för det där. Han gick igenom rent. Ja, det såg så ut. Oscar gav sig inte in i något, någon riktig batalj om positionerna. Det är lite tidigt att göra det. Det är Iversen och det är Ro för Frankrike. Och det är det Fabiani för Italien som är först runt. Och Halvarsson ska ta vid för Sverige som kommer att gå ut som sexa eller sjua. Kalle står mitt i växlingsfältet. Damerna valde att stå väldigt långt in i sidningsfältet. Så stod de själva och fick bra växlingar på det sättet. Herren väljer en lite annan taktik. Inga missöden i växlingen. Sida med Bolshunov ger han sig iväg, Kalle. Tar rygg på honom ut ur stadion. Bra. Kläbo i täten före Shanava. Och Pellegrino. Och Hakkola. USA vill avancera. Erik Björnsen. Österrike tar rygg i det spåret. Halvarsson avvaktar än så länge. Det är Kanada som sladdar lite grann och Slovenien som föll är ju ännu längre bak. Ingen buskörning på den här sträckan heller. Lugnt och fint. Det här är ju de som ska avsluta. Ofta är det ju så att de som kör de udda sträckorna, där blir det lite mer blåst på de sträckorna. Men de här som ska vara avslutarna, de spar gärna på krafterna så långt det är möjligt. Speciellt om det är Pellegrino och Kläbo som får lägga upp farten. Och är det kanadensaren som passar på att förbättra sin position, Len Valjas? Det här, det kommer att köra så hårt. Om man hade fått byta sträcka så hade Kalle med större åkstyrka och vilat igår varit bättre på första, tredje, femte. Men det var inget alternativ eftersom sjukdom gör att man inte får byta lag. Men Oscar hade ju trits bättre i det här taktiska spelet och där det inte går så fort antagligen. Sverige långt bak nu, men det är också Ryssland. Det gäller att stå på benen här nu och det gör de. Kalle gör en bra kurva där. Ja, han passerar något lag där och kommer in med bra fart. Mm, kan han hitta bra slipstream så kan han glida hela vägen fram där faktiskt. Ja då, jättebra. Ja, titta vad fint. Oj vad det glider. Han och Kläbo. Snyggt. Viktigt att Kalles skidor går så där bra. Härligt. Och vad han tajmade det där. Ja, det var det jättesnyggt. Han gjorde den där utförskörningen briljant, Halvarsson. Förde honom från sjunde plats upp till andra i rygg på Kläbo. Ja. Frankrike och Italien och Finland närmast bakom. Ja, riktigt supersnyggt. Och grunden var den där fina kurvan han gjorde på hårda isen. Och ryssen kommer tillbaka. Bolshunov. Kalle släpper förbi sig Italien. Kommer att glida in mot växling som fjärde man. Skickar iväg Oskar Svensson för andra gången. Bra att Sverige ligger långt fram ifall det är så att det skulle bli körning redan den här gången. Vi väntar ju framförallt att det nästa gång de här åkarna ger sig iväg kommer att gå riktigt, riktigt fort. Men det är bra att vara beredd. Absolut. Ifall någon skulle vilja dra ut på det här fältet redan nu genom att hålla bra fart. Så hittar han inte något spår där Fabian gick in tufft framför honom där.
gränspall för vad som är tillåtet. Niskanen ligger i rygg på Oskar. Undrar om han verkligen vill ligga där när man kommer in i backen. Iversen och Gledrättivich för Norge respektive Ryssland. Iversen som väl också är ute efter revansch efter det som hände vid förra VM. Han driver på nu faktiskt. Han går lite fortare nu. Oskar Svensson är bra med. Niskanen bit ner lite överraskande. Nu kör han. Emil Iversen. Han går på jädrigt hårt nu. Och Ryssland är tvåa. Frankrike, Italien följer och Sverige på femte plats. Niskanen efter Sverige. En försmak kanske av vad som kommer att hända nästa gång de här åker. Hoppas att det finns lite krut kvar i Oskar Svenssons ben då. Det blir avgörande. Vi ser hur det glider för Oskar den här gången då. Kommer att ha satt sitt bra läge. Ja då. Ja, han kommer jättefint. Han kommer jättefint där, Oskar Svensson. Härligt. Lider upp åtminstone jämsides med Ryssland och Italien. Ja, Iversen fortsätter att gå hårt. Väldigt bra, Oskar. Oj, vad bra. Rov för Frankrike. Finland har släppt med Niskanen. Det är ju sensationellt. Är det gårdagen som sitter i benen? Ja, det måste det vara. Det måste det vara. Det är också då för Bolshunov som ska ge sig iväg nu för Ryssland. Sverige härligt, härligt fint menar. Fem lag har gått loss. Frågan är om farten kommer att bibehållas nu så att det kommer att fortsätta handla om de här fem. Ja, det blir i sådana fall Kalle Halvarsson som får hålla den farten tror jag. Jag är inte säker på att han ska göra det. Han går fram i varje fall. Så tar han det lugnt sen. Kläbo viker ut. Ja då, nej, men han spelar ett högt spel här, Kalle, men jag gillar det. Här åker han med självförtroende och inte känner att det är han som måste hålla uppe farten utan att han har resurser när det drar ihop sig till en spurt. Då har Finland genom Hakkola fått kontakt igen. Och här kommer Bolshunov och han vill sätta fart kanske. Som vanligt. Silvermedaljör igår och körde individuella sprinten också. Han är ostoppbar den här killen. Hans återhämtningsförmåga är utöver det vanliga. Han åker ju vartenda lopp så här så det vore konstigt om man inte gör det i en VM-final. Ja. Då blir det jobbigare för Frankrike. I första hand av de här löparna. De som är mest renodlade sprinters. Ja då, så försöker han rycka på toppen. Kläbo bakom, Pellegrino där, Chanava och Kalle Halvarsson. Sätt den här utförkörningen som du gjorde på förra varvet nu, Kalle. Då blir det här jättebra. Gick väldigt fint i den, de här kurvorna då, Halvarsson. Inte lika bra den här gången. Kanske kan bli bra ändå om man kommer in i slipstream. Få luftsug. Bolshunov är så grymt stark. Kläbo, Pellegrino, Chanava. Halvarsson en liten bit ner. Kan han komma upp i rygg på Pellegrino här? Ja, det gör han. Väljer att ligga kvar i det spåret. Kläbo har gått hela vägen fram. Och nu gäller det att vara på tårna, tror jag, vid utgången av nästa sträcka.
därför att nu mest tänker jag att Iversen kommer att explodera iväg. Österrike bra med också. Ja, som sjua bakom den här, de här sex lagen. Det är bra gjort. Nu får vi se om Niskanen har krafter att plocka fram som vi inte såg på förra sträckan. Och det här faller då. Ryssland, men det gick väl bra? Ja. Tror jag. Rätt vi skär iväg i alla fall. Ja, hoppas att de fick kontakt då. Ja. Ja, det här är då det som vi har betraktat som nyckelsträcka. Den femte. Ska Oskar Svensson orka hänga med här nu, då bäddar han ju för att Kalle Halvarsson, som ju verkar vara i fin, fin form, ska kunna göra något riktigt bra. Här ska vi se den ryska växlingen. Kontakt har de. Det var ingen snack om den saken. Så det räcker och blir över. Nära att Retivich hade blivit liggande där. Tack för det, kompis. Och vad händer? Åh, oh, titta här. Väldigt bra så här långt. Det är, det är ingen körning än. Inte någon som riktigt buskör i den sista stigningen. Och än så länge ett drömläge för Sverige faktiskt. Är det någon som kommer att sätta fart här nu alldeles på slutet, eller ska de stanna på krönet och inte vilja vara först? Iversen ser nästan sliten ut. Ja, han gör det, och Niskanen såg sliten ut också. Han kommer inte orka göra någon insats. Och Oskar Svensson gör en fartavvägning nu. Att ha lagom mycket fart med sig in i början av den här backen. Vilket läge för Sverige just nu. Det här ser fantastiskt fint ut. Det går inte att bädda bättre än vad Oskar Svensson gör nu. Ja, han kommer ut, Kalle Halvarsson. Nej, kan inte. Han kommer ut tidigt slipstream. Risk att han kommer bakifrån nu. Men även om ett eller två lag skulle göra det, så har Sverige nu en sits inför fortsättningen. Ja, går bra. Som det går jättebra. Fantastiskt bra. Han står mellan spåren och så kliver han in. Härligt, Oskar. För norrmannen, och Sverige kommer att ha ett så underbart härligt läge inför avslutningen av den här sprintstafetten. Reserven Oskar Svensson gör en jätteinsats. Han gör det här så fantastiskt bra. Det går inte att göra det bättre. Han grillar ju Iversen och De Fabiani, som är de som är närmast. Och Jouve för Frankrike. Sverige kommer in som ledare inför den sista sträckan. Ja, det är underbart att se. Oj, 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 oj. Hur ska Kalle tackla det här? Vem ska ta initiativet? Ja, hur tycker du han ska göra? Ja, det är nästan så jag tycker att han ska gå nu i backen. Om han har en bra dag, för det är ändå sex lag med, fem lag med. Ja, det blev så. Men han behöver inte fundera över vad som ska hända, för det finns ju en herre vid namn Bolsjunov. Det är bara ta rygg. Och ryssen kör, och Kläbo ligger tvåa och Kalle Halvarsson trea. Nu kommer det att gå fort. Pellegrino ser lite sliten ut. Ja, det gör han faktiskt. Och Kalle kliver ut framför Hakkola. Och Shanna ser lite sliten ut. Har en lång väg fram. Kalle Halvarsson springer på till synes ganska lätta ben. Får ett litet tjuvsläpp. Bra kroppsposition. Han får fast skidorna bra där. Snyggt. Pellegrino är tillbaka in i matchen. Och är långt fram. Ja, det är ju grymma spurtare han har emot sig nu. Det är ett fruktansvärt motstånd han möter, Halvarsson. Men Sverige är så bra med i den här VM-finalen. Så fantastiskt bra med. När det nu är halva sista sträckan kvar. Och ingen vill gå först ner för den sista backen.
misstaget. Nu är det tjuv och rackarspel och det är Bolsjunov som gör det. Mm. Kalle Halvarsson iväg som fyra. Ja, bra läge. Ja, det är ett fint läge för Halvarsson. Inte släppa i Finland nu. Vilken dramatik! Han ligger bra han där. Han ligger perfekt där. Han ligger superbra där. Lite för lång lucka till Norge kanske. Kom igen nu. Nej! Så faller Finland. Norge och Finland borta. Finland där bakom på Finland. Och Halvarsson, hur glider skidorna? Han är sida vid sida med Pellegrino. Kläbo har guldläge nu. Är framme i täten. Före Ryssland. Sverige är trea upp i backen. Kan få kontakt med Ryssland. Halvarsson går in före Pellegrino som gör en gest som att han är trängd. Kläbo exploderar upp i den sista backen. Han rusar. Han avgör det. Upp mot den sista vändningen och säkrar väl ett guld för Norge. Sverige kan komma i kontakt med Ryssland. Hur har Sverige upp till Ryssland? Bolsjunov vänder som tvåa, Halvarsson som trea på krönet. Norge går mot guld. Norge går mot ett förväntat guld. Kläbos explosion var mäktig. Pellegrino i rygg på Kalle. Sverige eller Italien om bronset. Därför Ryssland vill sina medaljörer. I fjol så var Sverige och Halvarsson också inblandade i en medaljfight och det slutade med en fjärde plats den gången. Och det gör det tyvärr igen. Därför Pellegrino är starkare än Halvarsson i spurten. Och Sverige blir fyra precis som på OS förra året. Ja, de blir det. Jag tycker att de gör det väldigt, väldigt bra med tanke på den säsong de har haft med en reserv in i laget. En medalj hade varit fantastiskt och det var ett så bra läge för det. Men Pellegrino är inte någon lätt man att skala ner på ett upplopp. Nej. Så är det ju. Det Sverige var en outsider till medalj och var ju så fantastiskt fint med i matchen. Men i den avgörande stunden i en spurt så räckte Kalle inte riktigt till idag. Nej, han gjorde inte det. Det blev lite stök där ute för körningen, slipstreamingen där Norge och Ryssland kom iväg. Men där Sverige fastnade lite bakom Pellegrino och det blev ett fall på Finland där. Väldigt, väldigt bra. Det är lätt att sitta efter och analysera för det var en sån komplex situation. Men det blev någon meter för mycket där för att de gled iväg Norge och Ryssland som gjorde att man aldrig kunde vara med i matchen om de medaljerna. Och så fick vi en sånt där tjuv- och rackarspel på krönet igen. Men den här gången, när Bolsjunov stack, så räckte det till att vara tvåa i mål. Ja, och det blev det stöket nere i kurvorna som räddade honom där. Hade det blivit att de gled in rent allihopa där, då hade han haft risk att blivit uppkäkad rejält. Men nu kom Norge och Ryssland iväg lite bra och ja, på något vis känns det rättvist tycker jag. Det är de två starkaste lagen inför det här och det var ju så det blev. Det ska bli spännande att se den incidenten mellan Kalle och Pellegrino. Och Pellegrino också får vi se om det var oschysst eller inte. Jag satt och tittade på en annan sak just då så jag var inte riktigt fokus på den kurvan. Ja, Kläbo är ju helt enorm som avslutare. De måste hitta på något alldeles extra för att lura honom på guldet. Och en skön revansch för Emil Iversen som ju körde ihop med Kläbo också på VM:et för två år sedan. Och då var det omvänd åkordning, då var det Iversen som var avslutare. Ni minns kanske hur det var, kom ner i stadion i ledning, men bakifrån kom ju Ivo Niskanen med ännu högre fart och så bytte Iversen spår framför Niskanen. Det var inte en medveten oschysthet, men det ledde till att Niskanen körde in i Iversen. Båda föll och det blev istället ett ryskt guld och ett italienskt silver. Ja, det blev så och då hade ju Kläbo gjort vansinniga insatser på alla sina sträckor, gått ifrån. Iversen tappade, hade inte en bra dag, men idag hade han en bra dag och då räcker det om man har Kläbo som avslutare. Kan man känna sig ganska lugn och trygg i målfållan. Ja, det var en mäktig avslutning igen då av Johannes Östlott Kläbo som säkrade det norska guldet idag. Och ännu en rysk medalj. Ryssland har ju en svit nu i de mästerskap som är, om vi går tillbaka till 2013, 1-2, 2-1, 2-2.
och Italien då, som också är en ganska säker medaljplockare i sprintstafett, blev till slut trea före Sverige. Sändningarna från skid-VM sponsras av Benders, takpannor, mark och natursten, Unibet, spel i mobil och online, Maten.se, en matbutik på nätet, Reseguiden.se, jämför resor på nätet, och Smarta, jämför lån, el och försäkringar. Efter det svenska guldet på damsidan.